Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett full face med Makeup Mecca. Jag har tidigare gjort otroligt mycket Makeup Mecca content, men det var länge sedan jag gjorde en full face Makeup Mecca, så jag tänkte att vi kunde göra det. Och inga av de här grejerna är nya, utan jag har bara valt saker som jag genuint älskar ifrån märket. Och för er som inte vet vad Makeup Mecca är, så är Makeup Mecca ett väldigt väldigt billigt norskt märke som för ett eller två år sedan, jag kommer inte riktigt ihåg, kom till Sverige eller började skicka till Sverige. Det är inga extra avgifter, tullar och så. Leveransen tar lite tid, så var inte orolig över det. Men utöver det så är det alltså otroligt prisvärt och väldigt, väldigt roligt märke. De har väldigt mycket bra grejer. Så jag tänkte att vi skulle göra ett full face Makeup Mecca idag, så att jag hoppas att ni är taggade. Jag tänker att jag börjar sätta upp min lilla lugg här så den inte är i vägen. Och sen hoppar vi in och kör igång den här videon. Det första som jag tänker att vi gör så att den hinner sjunka in ordentligt medan jag gör mina ögon och ögonbryn är deras Prime and Care 2-in-1 Primer. Jag tycker att den här är mer, vad ska man säga, min pump är lite knäpp på den här, så det kommer ut väldigt små pumpar. Om den inte ska vara så, men jag får i alla fall pumpa ganska många gånger. Men det här är en, typ en primer och moisturizer i ett. Det är en väldigt återfuktande och härlig kräm som sitter jättefint under makeup. Så jag tycker jättemycket om den här, den doftar ganska starkt. Och det tycker jag att ganska mycket från Makeup Mecca gör. Och det förstår jag ju inte riktigt det för alla, men jag brukar i alla fall ta på ganska mycket sånt här. Lite Prime and Care innan jag går in med min bas. Och jag har gjort hela min hudvårdsrutin redan innan, men jag gör ändå som ett litet extra lager med det. Och jag tycker som sagt att den är superhärlig. Den har amino acids och hyaluronic acid i sig. I really like it. Sen då så är det en del som gör basen, en del gör ögonen och så. Men jag tror att ni känner mig vid det här laget. Jag gillar att göra ögonen först. Jag har Frozen Brows ifrån Anastasia Beverly Hills, tänkte jag säga. Det är absolut inte. Men den är ju onekligen väldigt väldigt lik. Det här är ju Brow Freeze då ifrån Anastasia Beverly Hills. Men det här är alltså Frozen Brows ifrån Makeup Mecca. Och det här är ett vax. Min är alldeles snart slut. Supernära slut. Och jag får inte upp den här. Oh, jag är kladdig om händerna. Ska se om jag kan hjälpa med min klänning. Men herregud, Makeup Mecca är i alla fall väldigt prisvärt. Och jag gillar det väldigt mycket där. Så jag har väldigt lite kvar den här. Men jag tänker att jag kör ändå. Gör jag. Det här är också en Makeup Mecca pensel som jag har älskat. Det är en väldigt, väldigt liten spoolie. Och jag använder inte så ofta själva borstdelen. Men jag älskar spoliedelen. Och precis som alla andra sådana här vax då, så jobbar jag in det i brynet. Ska vi se om jag kan vinkla min spegel lite. Mitt har torkat ut lite för att det är så himla lite kvar i. Så mitt är lite vitt. Det ska ju vara helt genomskinligt. Och det blir liksom vitt när det har kommit in luft. Eller när det börjar torka liksom. Och nu när det är så lite kvar i min, så är det liksom alltid lite luft i den, förstår ni. Så den har liksom blivit lite, ni ser här lite jag har kvar. Jag har blivit lite vitt, men jag har upplevt att den går fint att använda ändå. Sen brukar jag bara ta mitt finger och trycka upp det lite. Jag tycker att den här funkar minst lika bra som Brow Freeze. Jag tycker också att den, min absoluta favorit sån här vaxprodukt är ju Depends brynvax. Jag tycker att det är allra bäst. Men den här Brow Freeze, vad har vi mer för alternativ? Browsicle ifrån W7. Allihopa funkar typ lika bra. Nej, inte riktigt såklart. Det finns lite saker som skiljer dem. Men de är väldigt, väldigt, de gör väldigt mycket samma sak. Det viktigaste tycker jag med samtliga sådana här är att man lägger i ganska rikligt med produkt. Och det här gör man ganska fort. Så att det inte blir vita klumpar i brynet. Sen brukar jag som sagt trycka fast det med fingret. Och sen låter jag den här liksom torka under tiden som jag gör mina ögon. Och vill man också, jag brukar bara blöta med lite saliv. Och ta bort liksom lite överflöd så att det inte ligger sen massa i foundationen. Sen låter jag i alla fall bara sitta där medan jag gör ögonen. Det finns ögonskuggsprimer som jag tycker är bra ifrån Makeup Mecca. Men de är inte mina favoriter och jag använder mer eller mindre alltid min Gloss Gods Eyeshadow Base. That Base, jag har den i färg nummer 03. Jag tycker att den här liksom är the best of the best. Så jag smackar på den även om vi är på Makeup Mecca territories. Och det är bara för att jag ska faktiskt ut om en stund ifrån det här hemmet. Och jag vill att ögonskuggan ska sitta hela långa dagen.
Sen ska vi då göra ögonskuggor. Jag har pratat om de här massor utav gånger om ni söker på Makeup Mecca på kanalen. Det här är en av de bästa paletterna, eller två stycken då är det ju, i olika färger, som Makeup Mecca någonsin har släppt. Och varför tycker jag det då? Jo, för att de är så jävla lätta att jobba med. Och de är fantastiska. Det här är liksom den perfekta paletten om man gillar sotningar. Det går liksom från svart till beige. Och Smoky som är mer glam då, den har varma bruna med lite skimmer också. Den här är helt matt. Och jag älskar de här två. Jag har flera ögonskuggspaletter från Makeup Mecca som jag svär vid, som jag älskar. Alltså alltid kommer att älska, men de finns inte i lag. Jag vet inte om de har utgått eller så. Det känns som att Makeup Mecca discontinuerar saker ganska fort, vilket jag tycker är tråkigt. För till exempel deras färgglada, skrikiga typ neon, lalala, den paletten är ju magnifik. Men jag älskar i alla fall den här. Och jag kommer fokusera på den här matta. Jag vet som sagt att jag har gjort ganska mycket video med den här, men alltså jag kan inte låta bli. Och jag ska göra något väldigt väldigt mjukt idag. Så jag tänkte att jag börjar med att faktiskt sätta min ögonskuggsbas idag. Och då fokuserar jag på mitt lock först, på båda sidorna. Det är ju den delen som rör sig, och därför också liksom det är störst chans att den kommer liksom, vad ska man säga, smeta ut sig på varandra. Och sen drar jag bara lite uppåt. Och jag ska som sagt göra något väldigt väldigt mjukt, tänkte jag, för ni har efterfrågat det. Det finns en video på min kanal där jag gör en riktig riktig sotning med den här. Och det är när jag testar den första gången. Och det är också när de här släpptes som jag kommer använda sen. Daily Silk, och jag älskar de här. De här är så jävla bra. För typ ingen prislapp alls. Så jag kommer länka den videon här nedanför. Annars som sagt, om jag glömmer sådana saker, det är bara gå in på min YouTube-kanal. Och där kan ni söka på till exempel Makeup Mecca eller produkten som ni undrar om. För att då kommer ni få upp alla videor som jag har nämnt den i. För jag brukar vara ganska duktig på att skriva nere i beskrivningarna alltid vad jag använder, och då går det att söka på dem efterhand. Makeup Mecca har också massa verktyg och så, men jag hade inte tänkt att jag skulle spela in den här videon idag egentligen, utan egentligen, ja, skitsamma, jag hade ett annat schema från början. Och jag har inte tvättat mina penslar, och mina Makeup Mecca penslar är allihopa i tvätten, eller i så. Så jag har inte dem rena. Nu börjar jag med den här ljusaste, typ topiga i den här, och jobbar hela vägen genom mitt crease. Nu tog jag ändå ganska mycket. Vill ni ha någonting som ni tycker är väldigt mjukt, så minska på den här lite. Ni kan ta ännu mindre. Vill man också blanda ut den, så tar ni ju lite av den ljusaste som ni precis har använt. Och hjälper till att blända den här, så att det hela tiden går att gå fram och tillbaka. Och vanligtvis så gillar jag att jobba på en väldigt kladdig bas, för att få maximalt pigment. Men vill man ha en lite mjukare look som också sitter väldigt bra under dagen, då är det bra att gå från andra hållet. Och när jag sminkar andra människor mycket, till exempel till bröllop och sådär, som jag har gjort väldigt mycket förut, då tycker jag att det är oslagbart att börja mjuka upp först på det här sättet. Målet med det här är att skapa lite definition, så jag fokuserar i den rörliga delen av locket. Alltså ni ser här där det går in. När jag tittar upp och ner så här, så ser ni liksom vart skåran, eller vad man ska säga, globskuggan, globlinjen på mitt öga går in, och där fokuserar jag på den. Har ni väldigt väldigt hooded eyes, så ser ni till att slappna av helt så här. Så ser ni till att skuggan hela tiden är över väcket. Stor och fluffig pensel är också A och O. Sedan gillar jag att ta en snedskuren eller rak pensel som är ganska liten. Just den här är från Angled Eyebrow från Hicka. Sen tror inte jag att jag ska gå mörkare än så här idag. Jag kanske gör en liten dipp i den mörkare. Men jag fokuserar på den här. Blåser av lite grann. Blås bara såklart om det är egen produkt och pensel och så. Sen så sotar jag en liten liner på det här. Och det kan se mörkt ut först, men don't worry. Vi ska sota ut den här så den kommer att mjukna till sig. Men jag börjar med att placera skuggan innan jag liksom rör fram och tillbaka. Nertill behöver inte vara perfekt riktigt än, eftersom jag ändå inte har gjort min bas. Jag kan alltid rena upp där eller rensa upp där. Men det gör man ju, åh, petar inte ögat. Det är svårt att titta på er och paletten och spegeln utan att peta i ögat. Sen rör jag bara den här i alla fall fram och tillbaka. Sedan tar jag en mindre typ penselbrush, jag älskar ju flare, och så går jag in med den här ljusare igen. Och den här från Flare heter 403. Makeup Mecca har också något motsvarande som jag tror jag inte då har i huvudet. Och sen jobbar jag in den här sotningen så mörkt eller så ljust man vill ha det.
Och strunta absolut i den här liksom nederdelen här, för det kan ni alltid rensa upp med en tops, makeup wipe, whatever, innan ni gör era bas, eller bara med en pensel och concealer typ. När jag gör en sotning så här. Ni kan också ha en tejpbit om ni vill ha en skarp kant från början. Det är väldigt simpelt. Man kan ju också givetvis vara mer försiktig från start. Men jag gillar ju inte det. Jag gillar att kunna jobba med skuggor och så. Dra inte ut så här när ni jobbar tycker jag. För att då blir det enkelt att ni drar för långt. För lite. Alltså förstår du, det blir inte så som ni vill ha det tror jag. Sedan tar jag samma penselbrush som jag har gjort, jag har bara slagit av den. Och lite av den här ljusa matta. Och se till att det verkligen är ljust, framförallt här inne på locket. Så man inte liksom har bländat ut allting till taupe. Ni ser här där det är liksom, nu blir det väldigt ljust men det är för att jag ska visa er. Liksom framförallt här, nu bländar jag inte ut den då, utan det är för att ni ska se. Att i den här delen utav ögat, att det blir ljust där så att det inte bara blir sotat över hela. Och sen så jobbar jag bara ut den här ordentligt i hela creaset. Eller ja, på hela locket då. Den här sidan har ganska mycket eksem nu. Det var också därför som jag inte ville ha något jätteextravagant idag. För att mina eksem är ganska crazy on that side. Bara bing bara bong. En super super enkel sotad liner eller sotning som jag tycker är jättefint. Man kan också använda mjukare, varmare färger om man till exempel ska ha det till bröllop eller så. Väldigt, väldigt effektfullt och väldigt, väldigt fint. Jag sätter på ett par lösa fransar för det är så jag gillar att rolla och sen går vi vidare till ansiktet. Okej, fransarna är på, primern är pålagd och nu ska vi då hoppa över till foundation. Jag har redan visat vilken foundation som jag verkligen tycker om. Jag tycker att den här är skitbra. Jag brukade älska deras Super Dewy, nej heter den så? Super Dewy, men den är flaska med pipett. Asmycket, men jag har typ använt den här så mycket mer. Jag har typ alla färger av den här. Men jag tog fram två stycken nu som jag hoppas att någon matchar. Om ni undrar förresten så har jag också ett par örhängen från Makeup Mecca. De här fick jag från Makeup Mecca sist jag spelade in ett samarbete med dem. För de har ju också smycken och jag har använt de här så mycket för de är så fina och färgglada. Men skitsamma, vi kör i alla fall Second Skin Foundation Daily Silk. Jag tror kanske att, ska jag se här. Jag tror kanske att den här färgen matchar. Står det inte på förpackningen? Jo det gör det, sand är det här. Men den har en så jävla fin finish. Lätt till medium täckande. Skulle jag säga. Men har en sån här, är den kanske lite mörk? Vi ska se när jag bländat ut den, om jag behöver ta en ljusare. Men den här är så jävla fin. Och den är väldigt, den är lite tjockare liksom. Och det är för att den är lite, lite fetare. Den är inte tung eller så, men den återfuktar liksom jävligt gött. Den är nog ungefär bra. Jag är lite så här emellan, mitt ansikte är ganska ljust, men jag har lite brunt av sol kvar på kroppen. Men det är nog lugnt oavsett, för jag har ju högt här i vad heter det? Halsen. Och jag ska ha den här klänningen när jag ger mig iväg. Så det blir säkert bra när vi har jämnat ut allting med concealer och så. Men den här är jättefin. Alltså, verkligen. Nu vet inte jag om den kampanjen ligger kvar när ni får den här videon. För det är nog lite kvar tills ni får den här videon. Men idag, i inspelande stund, så kostar den här bara 30 spänn. Och jag har också förresten nu, och det vill jag verkligen säga att det här är inte sponsrat överhuvudtaget. Men från mitt senaste samarbete så funkar Margareta 25 på allting från Makeup Mecca. Och jag tjänar ingenting på koden. Men den är liksom från mitt förra betalda reklamsamarbete på Instagram. Och den funkar på allting. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad för det, vad villkoren är, men jag tror bara att det är 25% på allting. Så Margareta 25. Om det är så att ni är sugna på att handla och det inte är någon kampanj på någon av grejerna. Ofta har de ju typ så här kampanjer på delar av sitt sortiment typ. Så då kan det vara bra att använda den om ni vill beställa någonting som är till ordinarie eller fullpris. Nej men den här är så fin. Alltså kolla min hud. Den här är så fin. Det är en av de finaste foundations som är riktigt, riktigt billig. Alltså, nej. Den är så fin. Jag vet inte vad jag ska säga. Så den här tycker jag är ett absolut måste när det kommer till basprodukter hos Makeup Mecca. Som sagt, jag hade nog kunnat ta min lite ljusare än den här tror jag. Men, we'll make it work, jag orkar inte springa hem till den andra. Concealern också, alltså jag hade kunnat använda vilken som, men jag tror att jag använder samma concealer idag för jag tycker jättemycket om den här. Men den här är också tyckt om, den här har lite lättare täckning. Det här är Always Bright Brightening Hydrating Flawless Concealer. Men, den här är verkligen typ en mer uppljusande eller typ som ni vill skulptera med. Det här tycker jag är deras bästa concealer också tror jag. Jag tycker att den här, hela den här serien är så himla fin. Är det silka jag använder nu eller? Det är så svårt när jag byter foundation färg så mycket nu när jag testar så mycket
brun utan sol. Ja, så är det. Linnen är mycket, mycket gulare, ser ni, och mörkare. Så att det är helt enkelt silk som jag använder nu. Och den är riktigt fin. Kolla nu bara. För det första så tror jag att färgen kommer lite bättre. Den här har jag älskat också att jobba in med fingrarna. För att den är lite så här, den smälter in så himla fint. Och nu när jag inte har några långa naglar längre. Så är det ju så enkelt. Och det ser ut som att jag tar mycket, men det är bara för att jag kör med fingret. Jag tycker så mycket om den här. Jag tycker den är verkligen är magnifik. Så jag brukar jobba in lite grann med fingrarna och sen går jag över med min svamp som vanligt. Och kolla bara. Alltså, den här är så fin. Jag vill dock säga att de har flera stycken otroligt fina baser, men den här är bara perfekt på min torra hud. Den är inte för glansig, men den är väldigt, väldigt återfuktad och den sitter jättefin på dagen. Och jag brukar inte behöva sätta den så jättemycket. Men nu är det så att det är väldigt, väldigt varmt idag, så jag tänker att jag ska sätta den lite eftersom jag ska ge mig ut då. Men 10 av 10. Men jag ska ha mer krämprodukter, så jag gör ju klart alla krämprodukter innan jag sätter någonting. Gud, den här är verkligen för mörk. Den här foundationen. En av mina mest använda produkter från Makeup Makeup Punkt. Jag tycker att den här är helt vansinnigt bra. Det är krämbronsen. Jag såg att de har släppt fler färger av den här. Den har tidigare bara hetat creambronsen. Den har bara funnits i en enda färg. Och nu såg jag att den fanns i fler färger. De vill jag definitivt köpa för att se om det finns en ännu bättre. Jag brukar gilla att jobba in den så här. Och sen jobbar jag av lite i handen så att det verkligen går in i svampen. Kolla nu. Lägger ut lite. Lite på Rudolf näsan. Allt ser så mörkt ut när jag är så ljushårig nu. Och sen vänder jag på svampen och börjar jobba in det. Och sen är det bara att vända på svampen om jag vill ha mer färg hela tiden. Men den här är fantastiskt lätt att jobba in. Och den är bara så fin. Alltså nej. Nej men alltså den här krämbronsen är så himla fin. Och jag gillar ju en väldigt varm. Jag tror att den nya bronsen, eller färgerna som de släppte, är lite mindre varm. Men alltså det här är så bronsigt och fint. Alltså I love it. Och den går också att bygga upp så pass mycket. Oj oj oj. Den går också att bygga upp så pass mycket att om jag har en brun utan sol på mig så kan jag fortfarande använda den, vilket är bra. Gud, så tjusigt, hörni. Så det är det jag har där. Sen ska vi ha lite rouge. Vad var det jag skulle säga? Jo, precis när jag höll på att lägga på bronsen så ringde min lillebror och blev distraherad. Men jag ska också lägga crème rouge. Och det här är deras Creamy Dreamy Soft and Dewy Blush. Jag älskar de här, jag tycker de är skitbra. Samma sak här, att jag brukar hälla ut på handen typ, eller så jobba från handen. För att de här är väldigt dewy. Och då tar jag en sida som inte har så mycket produkt. De här är inte jättepigmenterade. Och det är ju bra, men man får typ passa sig lite så att det inte lyfter basen någonting. Alltså man får vara väldigt, man får jobba ganska snabbt för den är ganska vattnig liksom, eller de är ganska vattniga. Så vill man jobba in dem i andra krämprodukter så tycker jag det är viktigt att vara väldigt snabb. Men ni ser vilken otrolig do det är i huden. Och de är som sagt ganska lågpigmenterade till skillnad utav många andra flytande brush som ofta är väldigt, väldigt pigmenterade. Så vill vi ju liksom bara ha det här lite flushiga. Och det tycker jag passar också väldigt, väldigt bra till den här typen av look som blir så här väldigt sexy, somrig och så. Gud, den här foundationen är mörk alltså. It's fine. Never mind. Det var ju synd, jag var lite lat. Jag kunde ju ha gått och hämtat andra färger. Men älskar i alla fall både krämbronsen, krämbronset är jättefint. Nu ska vi sätta ansiktet lite grann. Och jag vill prata om två saker. Först ska vi prata om det faktiska finishing powder som jag gillar att använda. Men som också jag använder som ett setting powder då. Det här är Silky Touch Lightening Powder. Otroligt lika till exempel Laura Mercier's underögon setting powder. Och Hourglass finishing powders. Och varför gillar jag det här då? Jo, för jag är som är så torr. Vill inte ha så mycket puder. Det blir bara kakigt på mig. Jag ser bara torrare ut än vad jag är och så. Och vanligtvis använder jag en puderpuff. För att sätta mitt ansikte. Men när jag vill ha lite mer puder. För att jag verkligen ska sitta. Så går det också jättebra med en pensel. Som sagt, många av mina verktyg var väldigt, väldigt skitiga nu. Men det här är i alla fall Flairs Sculpted Bronzer Brush. Den funkar alldeles utmärkt till det här. Och jag sätter egentligen nu hela min T-zon så här.
för att det ska sitta hela dagen. Men älskar den här, jag tycker den är jättefin, speciellt om du är torr skulle jag säga. Men jag vill också slå ett slag för Hello Pretty Glow Puder Foundation. Den här finns ju också i en vanlig inte glow-variant. Och den här är så fin som setting powder. Nyckeln dock, för det här är ju en puderfoundation, så den kan vara ganska tung. Och den är väldigt, alltså om ni ser mitt finger, den är högpigmenterad liksom. Det är ju en foundation. Men vill man ha lite mer täckning i sin bas, då rekommenderar jag att ta en pensel. Och det är viktigt här att det är en pensel. Använder du en puderpuff på en puderfoundation, då kommer du få väldigt mycket täckning. Då kan man också gå över lite de ställena man vill ha lite mer täckning. Och jag gillar just lystervarianten, för den är inte så himla matt som ni säkert förstår. Och den är jättefin, så den här vill jag slå ett slag för. Den heter alltså Hello Pretty Glow Powder Foundation. Och det är en mineralbaserad puderfoundation som är, eller jag tror att den är mineralbaserad, nu blir jag osäker varför det. Jo, jag tror det, jag är ganska säker på det. Som är då en fortsättning på Hello Pretty puderfoundation. Jag hade ju ingen mascara från Makeup Mecca igång hemma, så det är därför jag inte använder någon eller pratar om det. Men jag använder Isadoras idag som är en av mina favoriter. Och lägger lite grann på mina underfransar. Vanligtvis så är jag en stark förespråkare att ha ögonskugga under ögonen. Men när jag har någonting som är så här mjukt, då vill jag inte ha så mycket ögonskugga där. För det blir ganska mycket hårdare ganska direkt. Och det gillar jag vanligtvis, men ni fattar. Sen ser ni ju min lyster i huden. Alltså den är ju så fin. De här produkterna är fantastiska. Men vi ska ju givetvis ha lite highlighter också. Den här har jag pratat om nyligen på kanalen. Kanske i en dyrt versus billigt, nej. Vad kan jag ha pratat om den här i? Nej, jag pratade om den här i min senaste typ såhär dupes-video. Och den här är så lik en utav Kajas highlighters, som för övrigt är en av mina favoritprodukter från Kaja. Och den här älskar jag, den är så fin. Nu tar jag väldigt, väldigt lite. För att som ni ser har jag väldigt fin lyster i huden redan. Men alltså den här är så fin, jag kan inte. Alltså, helt magnifik. Baked Highlighter heter den. Den heter Baked Highlighter i Illuminate Me. Och jag har haft den här väldigt länge. Och den, det syns typ inte att den är använd. För att jag älskar baked produkter. De tar typ aldrig slut. That is sick. Sen har jag Kaja, eller Kaja är vad jag är inne på nu. Sen har jag Makeup Mecca Mist. Men jag hittar inte den. Det är väldigt, väldigt mycket kaos i mitt sminkskåp just nu. För tanken är att jag ska bygga om i sminkrummet här relativt snart. Så det är lite kaos, jag hittar den verkligen inte, jag vet inte var den är någonstans. Så att jag skippar i mist nu. Jag tar någon mist innan jag går hemifrån sen. Sen har jag två läppprodukter som jag har använt otroligt mycket sista halvåret. Båda finns kvar på hemsidan, vilket gör mig jätteglad. Det är deras Vavavoom lipgloss, som jag älskar, men jag bara vill ha ett lipgloss. Men jag har också älskat de här lippepensils. Och de här är så fina, det är typ som lystergivande läppglans slash läppstift, hybrider typ. Och jag har Rose Dust och Be Nice här, och det är de två som jag använder allra mest. Och det är liksom en som är lite mer rosa och en som är lite mer mauve. Och jag tänker använda den som är lite kallare idag, som heter Rose Dust. Ni har sett mig använda den här ganska många gånger tror jag. Kolla vad den här gled på. Och det kommer passa bra till det kalla på ögonen. Kolla bara. Inte nog med att den är lätt att använda. Så bekväm. Alltså nu snackar vi så bekväm. Så fin. Så himla bra. Vill man så lägger man givetvis ett glas uppe på, men det vill inte jag. Utan jag tycker att den här är jättefin. Och det är också, den här fejdar väldigt fint. Så nu när jag går iväg och kanske dricker ett glas vin eller vad jag nu gör, så kommer liksom den att fejda fint, så att det inte blir stora hål på läpparna liksom. Vilket jag verkligen tycker om. Låt mig bara släppa ut håret och så ska jag visa hur det ser ut. Och där så är det färdigt. Alltså, I love it. Jag känner mig så himla fin. Det här var precis vad jag ville ha. Någonting mjukt men ändå effektfullt. Och min bas ser fantastisk ut. Om ni undrar typ, jag hade ju tänkt att kunna göra typ en så här med hudvården och sånt, prepp och så innan. Jag har ju flera sådana videor och ni ska ju veta det. Trots att jag pratar om att jag har gjort en hel del sponsrat med Makeup Mecca. Jag kan ju länka de videorna nedanför om ni vill höra mina tankar om hudvården och så. När jag pratar om Makeup Mecca har jag inga restriktioner från deras håll. Jag får tycka och känna precis som jag vill av produkterna, trots att det är sponsrat content. Och det gör att den contenten blir väldigt bra tycker jag. Det verkar som att ni uppskattar dem väldigt mycket. Och som sagt,
Jag tror, och jag vet inte för jag har inte tittat innan, jag säger bara att om ni ska handla så tror jag att Margareta 25 fortfarande funkar. Och det är då på alla ordinarie priser om inte jag missminner mig. Och vill ni veta detaljerna om dem så kan ni gå tillbaka till mina sponsrade poster på typ Instagram och sådär. Men jag tror liksom att den funkar hela tiden, eller vad man ska säga. Men det här är alltså den färdiga looken, jag tycker jättemycket om, jättemycket från Makeup Mecca. Vill ni att jag gör typ en testa nytt sminke för Makeup Mecca? Jag såg att man har fått in massa nyheter. Jag kan göra en här på YouTube också om ni vill. Med typ lite nyheter också om ni känner för det någon gång under sommar. Så får ni lämna en sån kommentar nedanför. Vad tycker ni om mitt nya hår förresten? Det här är första videon. Ni har sett det på kanalen innan, men det här är första videon som jag spelat in sedan jag var färgade håret lite igen. Det är lite varmare och lite ljusare, eller alltså, ja, jag vet inte om man kan kalla det ljusare, men det är i alla fall lite varmare, som jag trodde skulle bli fint i sommar, så vad tycker ni? Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!